Nu är fortsättningen här. Nu är vi kvar i Vilbergen. Vi har nyss filmat de finaste hissarna. Vilbergens vackraste hissar. Den här platsen är ett minne för mig, för jag har bott här för länge sedan. Snälla, se ett öppet. Ja, yes, yes. Kom in, kom in. Så. Stanna där. Yeah. Sluta! Och var ska gå ut? Nu är vi nere i källarlokalen här i Vilbergen. Vänta, ska vi ta upp den? Ska vi? Vill göra det, jag ska ta upp den. Ska se. Vänta, du kan stanna där. Stanna här. Här har vi ett gammalt miljörum. Som ni kanske ser här. Det var faktiskt en av de fräschare soprummen jag har sett. Jag har sett mycket värre. Men de är ju inte vackert direkt, skulle jag inte påstå. Gammalt soprum. Nej, inte vackert. Inte vackert. Usch, kolla hur den här dörren ser ut. Och att ingen gör något åt det här. Det här ser ju, ser groteskt ut. Ser ju förfärligt ut. Släckte jag ens? Jo, det gjorde jag. Ser inte mysigt ut. Stopp. Förråd och skyddsrum. Du kan hålla dig undan bara. Jag tänker inte öppna där. Nej, det var låst. Kom här. Låst. Det är synd. Det allt ska vara låst hela tiden. Miljörummet här öppet då. Är låst. Vi kommer kolla på mer hissar och allt vad den är. Okej. Ja. Kom, vi går här. Fanns tydligen inget här. Hittar du till Vilbergens centrum härifrån, eller hur? Jaha. Det var så man gjorde. Jag har inte varit här på länge. I de här gamla 60-talsbyggnaderna. Så, men nu vill jag gå till Vilbergens centrum. Var ligger det? Då drar vi till apoteket och kollar där. Vi ska bara gå ner och kolla här om det är öppet här i källaren här. Vi tar porten här. Här.
Du får gärna stanna här. Men nu vill jag att du stannar här. Lyssna på mig nu. Gå ingenstans. Jag vill inte ens att du går och sätter dig någonstans. För då kan stå bara kvar exakt där. Rör dig inte. Stå kvar där. Lovar jag. Bra. Förråd och skyddsrum. Där har vi den. Trevligt. Så, då går vi till centrumet. Så, då går vi. Tycker du att det är spännande, Melke? Ja, kul. Men är Vilbergen centrum verkligen hit? Va? Okej, kom med vänner. Nu går vi bara runt. Kommer vi dit? Ja, nu ser jag det. Vi går till apoteket. Till er som inte vet vad Vilbergen är, så är det en ort i Norrköping som jag har bott på när jag var liten. Och det är trevligt att komma tillbaka hit och titta, även om det var fruktansvärt tråkigt. Så nu ska vi gå till Vilbergen centrum och kolla på hissar och... Åh, fy fasen i helskotta, vad äckligt. Usch, jag hade en spindel på mig bara, ursäkta. Ja, jag höll på att svära, men... Nej, ja. Ja. Okej, hälsa, där är vårdcentralen. Är det öppet där? Tror du det? Du sa ju att det var öppet. Ja, så då är det. Men det var ju såna här byggnader jag bodde i. Det var ju någon av de här, tror jag.
möjligtvis kommer jag klippa filmen, eller så gör jag inte det. Vi får se. Men nu får vi faktiskt skynda oss lite så. Här har vi en DV-hiss. DV Schindler. Schindlers list. Det är en bra film. Så, den är faktiskt fin. Jag ska bara ta en titt på den. Fin hiss. Du kan gå in först. Det är en fin DV-hiss, en gammal.